Och här har vi då Neurophone. Det är en, som man ser, en lur som är både en in-ear och en over-ear. Och den är noise cancelling, och det är faktiskt den enda noise cancelling som jag gillar själv. Det som slår mig är, första gången jag lyssnar på dem, är att det är något nytt. Alltså det är så otrolig basåtgivning i dem, så att jag aldrig hört något liknande. Du känner basen i hela kroppen precis som du sitter framför på enorma liksom. Högstora högtalare. Ja. Du har en app till den, och när du har köpt den här luren så mäter du in din lur efter ditt öra. Så får du en kurva som gör den perfekt efter det. Jag har ju en del lurar personligen, och det här är en av dem jag har hemma också. Nu eftersom det är sommar och man vill hjälpa till med bra ljud i sommar, så tänker vi faktiskt ha ett sommarbjudande med 20% av. Så istället för 4 och 5 så säljer vi för 3 och 6.